Det här var en upphandling av ortopediska implantat. Eller det var snarare flera upphandlingar av ortopediska implantat. Ortopediska implantat är allt från höftleder, knäleder, axel- och armbågar, handleder. Det kan vara plattor, skruvar. Det är i stort sett antingen något som ersätter ben eller som hjälper till att laga ben då, i hela kroppen. Och det här är ju väldigt omfattande då, så därför har vi delat upp upphandlingen i 5 delar. Totalt berör det här 92 000 artiklar. Anledningen till att vi valde att arbeta med dialog var att det här är ett väldigt överprövningsbenäget område, eller har varit historiskt. Dels för att det är så komplext och sen att det är väldigt mycket pengar. Det här avtalet är vårt största varuavtal, det är värt 500 miljoner lite drygt. Eller de här då 5 tillsammans. Så att av den anledningen så är det ju också överprövningsbenäget. Och då kände vi att hur ska vi göra det här på ett sätt så att vi kan minska risken för överprövning och ändå ställa bra krav på den här mängden artiklar. Och då kom vi fram till att det bästa sättet är ju att prata med marknaden, med de som kan de här artiklarna och de som säljer de här artiklarna. Så att det var därför vi valde att arbeta med dialog. För- och nackdelarna med att jobba med dialog. Om vi börjar med nackdelarna skulle jag väl säga att det handlar om att det tar tid. Både från gruppen och speciellt då från mig som upphandlare. Men jag tycker att fördelarna överväger det här med hästlängder. Den tid man investerar i dialogen får man tillbaka så många gånger om sen. Och man får väldigt mycket bättre avtal, upplever jag det. Svaren och kvaliteten på det man får ut blir så mycket bättre om man träffas fysiskt än om man bara ber om skriftliga synpunkter. Så att jag har använt det här jättemycket även i upphandlingar efter den här dagen.